en hel del göra. Ja. Har den där, men den där kommer ju inte göra på en gång. Jag ska döda någon name där någonstans. Jag bara väntar på respawn. Yeah.
Jag menar bak innan det blir respawn. Nu ska vi se, hända in lite då. Jag vill bara ha No 24 för att kunna bli nästa tier. Actionen. My blade, my life. Choose your next contribution to our cause. Se att Taste of Honey, den ska vi ta bort. Så, där är expeditionen, den behöver vi inte ha hotspot, den kan vi också ta bort just nu. Nummer två. Han är nummer två någonstans då. Search for the... Day 26 journal entry at Cygnus. Vad fan, vi ska leta efter en journal. Cygnus, det är ju... vart har vi den då? Fan, den är ju där. Så jag undrar. Det ser inte så jävla tokig ut den där. Men vadå, jag kan alltså välja att använda det här som ett skin om jag vill, tror jag.
Jävlar vilken lag det var där. Så vi letar efter en journal. Den borde vara här uppe. Den kan ju inte vara där nere. Där är den, tror jag. Delfinus är där. Han ska dra oss igenom varenda torn, tror jag. Det blir ju åt det här hållet. Day 21 journal entry. Jag antar att den är uppe igen då. Eller? Nej, där har vi den, okej. Okay. Continue investigation in Octon, så det är väl där borta, ja.
Så det verkar inte gå. Det känns lite långt, vänta där. Den här kan ta oss på en bra sväng. Det var det. Dröker, jo, den tar oss som fan genom varenda torn nu. Och det här är ett långt mission i sånt fall. Vad får vi ut av det? Husen i XP, en armkista och lite annat. Ah, ja.
Because day one journal entry måste ju vara sista. Det var det också. Den vill bli inlämnad där. Det verkar som en hel del knyter ihop sig för den här regionen. Se vad det går in den här vägen. Oh dear, you startled me. It was a shortage of metals? Then why didn't Dottie reach out? Including you coming today. Vänta nu, vad fan. Den där kan vi ta. Den där är också ganska enkel. Den där har vi. Där har vi med. Där har vi inte. Resten får vara kvar. Tills vi kommer tillbaka hit nästa gång. Då är vi klara där då. Då har vi de där tre. Sen ett mission där. Det är nytt. Sticker vi tillbaka. You've returned from Everfall with great tidings, I presume. On second thought, that drink I promised in the tavern? Let's put a hold on that. I think I want to celebrate our successes sober, my friend. Där 24.
Om vi når T2. Det är mycket vi fick för det övriga, det var någonting. Där då. 2 side missions och 2 community board. Nu börjar vi runda av här inne. Klara där då. Man skulle kunna dra ner till First Light och göra missionsna där, men jag vet inte vad man vinner på. Eller, nej, man kanske bara drar till Everfall på en gång. Men vi fick en ring tror jag. Där. Strength of Dexterity, reducing max cooldowns by 1.8%. Inte så tokigt. Jag ska bara fixa en macka eller något sånt där. Kommer snart. Han missar med 30 sekunder. Det är inte okej. Jag tror som fan att det inte är kö i alla fall. Ja, så där, nu funkar Archimen, ser ni igen. Funkar min bio också, jo det gör det. Warhammer Expert har vi. Jo då, Warhammer Expert, tror du varför jag nådde 10 med hammaren eller? Archimen var ju buggade lite idag. Det var bara liksom error typ över hela skärmen här typ. Men det verkar som den fortfarande hängde på. Precis. Warhammer Master 10. Ja, har du craftat hela Light Armor nu? Det är på väg över dit.
Den där. Det är ett bossvildsvin. Så jag kanske droppar en barrel shard. Det gjorde den inte. Det kan man inte ta sig upp. Och så blir jag här borta då. Då. Vi får gå runt där istället. Där kommer jag inte heller upp. Då. Eller? Tycker att det går bra i chatten nu. Jo, det är många som gör dungeon också. Vad vill du? Den här är min. How they built such wonders has beyond me. If you recover any tools you can find, I might have a better idea. Det blåa är ganska värdelös att göra just nu. Men det är ju
och för sig, det är ju gratis i EXP mer eller mindre. Det var bara det där. Den här har jag tagit, tror jag.